75 2017 inlett 2018 med andra plats på V75 då slagen av Digital Inc. Och sånt som ser vi inte idag. Nej, det gör vi inte. Det här, de här motståndarna ska han ju om allting är normalt med hästen kunna slå. Börjar som ensam från bakspår. V75 3 stundar, gulddivisionen meter distans strax bort. Invändigt 1 Art Online, utvändigt 3 Bear Dancer, lägger ut 5 Olympic Kronos, 9 Cineprick, 3 från slutet som fjärde nummer 8 kadettserien. Oliver Jeppsson tar sig till ledning med nummer 3 Bear Dancer, via spåren kommer 8 kadettserien. Nu framme som mitt i andra spår, samtidigt som 9 Cineprick är som 3 från slutet. Berg vill till ledning, frågar ni om Jeppsson vill släppa? Ja, det ser ut som att han väljer att släppa nu. Jag trodde nog inte att han skulle göra det på förhand. Han är väldigt snabb utbärdanser, men jag trodde nog att han skulle pröva att köra där, för han var så pass bra senast han startade. 11-3, första 5 och 9 Cineprick, allt Jeppsson 3 från slutet. Nästan alla uppradade på innerspår och 9 Cineprick som etta i andra spår. Jag kan runda nummer 2, Dreams Take Time. Och då är frågan om Robert Berg tänker ta emot favoriten eller inte. Ja, vi får se här nu. Björn kommer i alla fall att ställa. Ja, han sitter och tittar efter Björn här. När kommer det? Men nu ser vi ju återigen här hur återvärd platsen är i ryggen på ledaren i och med att vi befinner oss på hockeytravet på open stretchen. Hade det inte funnits open stretch här så tror jag att många av loppen idag hade inte blivit körda alls som de har blivit. Men i och med open stretchen så blir det så här. Det är för mycket värt att ha ryggledaren. Så att det kostar ju ingenting att släppa här. 11-3, första 5, det är 14, första 1000 och respekten för 9 Cineprick är förstås stor i det här loppet. Han har täten 900 meter från mål, han leder med 2 Dreams Take Time utvändigt, antryter 6 Dinkus Vang, senast med 3 i andra spår på Ubilly Film, sist i andra spår med 4 Baldi i Torberg. Utå på sista borten i uppsidan och han ser så här härligt reglerbar ut. Ja, men han är ju det. Han är otroligt spänstig får jag säga. Alltså, han ser ut att vara i verkligen, verkligen toppform med Cineprick. Björn kan ju bara bestämma det. Han kan köra hur han vill just nu. Han kommer ändå inte förlora loppet. Han har öppnat 1500 meter efter kilometer till 15, skruvar upp takten. Genast besvär för nummer 2, Dreams Take Time. 8 kan den se det, följer med fint, liksom nummer 3, B-bränser. Samtliga på innerspår, försöker i tredje spår från 6, Pingus Vang. Vi har 300 meter till mål, det är ledning för 9, Zenit Brick och 8 kan den se det. Jag har bekymmer att följa, och det har ju de andra konkurrenterna också. Han är först in på upploppet, nummer 9, Zenit Brick. Där bakom finns 8 kadett serien, mitt på upploppet, ledning för 9, Zenit Brick. 3 Bärdenser, skorpar ju fint på innerspåret men ingen går förmål gå i närkamp med nummer 9, Zenit Brick, som gör det igen. Han vinner i travets elitserie och han gör det hur lätt som helst. Ja, det var väl som vi trodde. Han behövde ju bara vara ute på ett lättare träningsjobb, så ser det ut som. Han behövde inte ens rycka mussan från den här hästens öron extra växeln, utan den kunde tryggt sitta kvar och jättefin prestation. Jag vet inte hur nervös skötaren Andreas Lövdahl var egentligen, men han kan andas ut nu. Ja, men absolut. Det var lite, jag hade jobbat in lite grann, men det såg bekvämt ut. Ja, nej, jag behövde inte mer, men så det blev väldigt bekvämt. Så nej, det var skönt. Det var väldigt skönt. Vilken häst du har hand om? Ja, han är mäktig det. Han är riktigt bra. Så nej, det är skoj. Hur är han att ta hand om då? Ja, lite till och från. Det kan vara lite så här jobbigt ibland, men han är så här, det kan kompensera upp och vara väldigt bra, så att det går för det mesta bra. Hur långt kommer det bära för Zenit Brick då, tror du? Nej, jag vet inte. Ja, vi får se. Jag hoppas att hålla sig vid och fräscha allting och starta på framöver. Men det känns som att han kan räcka mot de allra bästa. Det känns så. Och Normostallet, det är ganska kul att jobba där för dagen, antar jag. Hur har ni firat Ryd Express-seger? Ja, vi firar den med full fortsättning, så gjorde vi visst. nej, men det är kul. Det är klart, det är lite extra. Det flyter ju på lite extra då, och rullar på och finns. Det är väldigt roligt. Det är kul att vara en liten del av det. Bra jobbat och grattis! Tack så jättemycket!